Jag heter Mehdi Abbasi, jag kommer från Afghanistan och jag är 18 år gammal. När jag varit i Afghanistan så gick jag bara ett år i skolan, vanlig skolan. Efter det varit något problem som jag kan inte fortsätta i skolan. Men jag tyckte att jag ska gå till skolan. Jag har varit i Iran. Jag jobbade där i Iran, typ 2 år. I Iran jag kunde inte leva. Jag bara jobbade och äta mat. Och när jag har varit där så jag kan inte gå ut. Och eftersom jag blir rädd, de då tar mig och så skickar mig tillbaka. När flyktingar kommer, det händer en massa saker som ingen vet om det. Eller de vet, men de kan inte visa till någon eller säga till någon. Så jag kan säga, jag tänkte att en journalist kan göra det. Och det gör att en av min dröm blev att jag ska bli en journalist. Jag ska berätta det till alla.